at jeg synes jo at han er... Ja, altså, etter min oppfatning da, så er jo... Han er jo... Ja, nei, han... Nei, jeg vet ikke, jeg... Det er snart 5 år siden Fredriksson overtok fabrikken her, og allerede da sa jeg hjemme, både til mannen min og Einar, og til Geir Ove, sønnen min. Jeg sa ikke noe til Solveig, da, der svigerdatteren min er bare tulling. Så sa jeg da, dette her kommer aldri til å gå bra. Og det gjorde du heller ikke. Som representant for fagforeninga, så hadde jeg ingenting mot svensk arbeidsgiver, så lenge vilkåra for vårs blir fulgt. Og de avtaler som styrer relasjonene mellom arbeidsgiver og arbeidstaker er ifølge våre krav. Og jeg har heller ingenting imot personlig at det blir en viss gjensidig fortrolighet mellom vårs. Jeg begynte her for et år siden da, altså når jeg fikk høre at det var en innvandrer som drev fabrikken. Så synes jeg det var innmari koselig. Jeg er jo tross alt i motebransjen da. Så jeg tenkte meg en sånn koselig, deilig franskmann eller italiener, men det var han ikke. Stakkars Fredriksson. Så lett for han. Tenk, å være norsk direktør når han egentlig er svensk direktør. Men det er ikke noe problem for meg, altså, for det at jeg har vært både i Arvika og i Strømstad. For å synge, vi er her for å jobbe. Jeg ser på Oddveig, det er et skikkelig arbeidsjerne. Det er jo gøyere sånn som dere. Så fælt sånn det er, da. Tenk på så mye pen som det er. Strangers in the night. I love you, baby. Vær jo stand nå. Du, den er forresten ferdig, kan ikke du prøve nå? Prøven, det er smart å si. Er det Einar? Jeg vet at du er litt mindre enn... Du, Oddveig, skjermete, du stærer stoffer fra Fredriksson, vet du, og syr til hele familien. En ting sier jeg deg. Jeg gjør det bare ikke. Du, pass på deg selv, da. Den der pressa skulle jo du ordne med. Den renner jo som en sil. Nå hjelper vi hverandre litt grann her. Ja. Ja, det er i hvert fall siste gangen jeg gjør, ikke sant? Mm. Tenk hvis Fredriksson oppdager dette her. Ja, du vet jo hvordan humor han blir i dag. Ja, ja da. Ja. Alt skal jeg gjøre. Jeg er så lei det. Ja da. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. La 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 la
la, la. Good morning, girls. How are you? Good. Vilken härlig dag. Oh, what a beautiful morning. Har det hänt något, eller? Hänt något? Skulle det ha hänt något? Nej, det virker bare så bli, liksom. Ja, kanske det har hänt något. Jo, det är faktiskt en lite speciell dag idag, det är det. Är det? Ja, ja, det kan man lugnt säga. Födelsesdagen? Nej, det är det inte. Bröllopsdagen? Ja, nu börjar det brännas. Nu är det nästan. Nästan bröllopsdag? Är det förlovningsdagen? Ja, nu är det ännu närmare. Jo, det är så här, flickor. Min fru Ulla, va? Hon vill ju alltid att vi ska fira allt möjligt, va? Och idag så är det faktiskt 22 år sedan vi träffades första gången. Nej, gratulerar! Oh, what a beautiful morning! Tack så mycket! Gratulerar, Fredriksson! Ja, jag är så glad och lycklig, förstår ni. Och vet ni varför? Hon har glömt alltihopa. Jag hade räknat med att jag skulle få frukost på sängen. Ja, men det här är väl kosligt? Ja, trevligt. Trevligt. Är det trevligt det? Nej, Ficke, du ska väl inte låtsas. Vi vet väl hur kvinnor är, va? De gör sånt där bara för att ställa sig in för att få presenter, briljantringar och stora pälsar och sånt. Jo då, i 22 år. 22 år varenda år. 22 år i rad så jag har fått bjuda på stor middag, dyr middag på restaurang på stan. Så tack för den lilla frukosten på sängen. Men i år har hon glömt alltihopa. Oh, what a beautiful morning. Dagen er jo ikke slutt enda, da. Bra, bare se på dette her, Anne. Morgen, morgen. Og hva har vi her, da? Hæ? Har ni så lite å gjøre, så nå måtte fordrive tiden med å holde på å kle ut det? Ja, jeg skjønner jo hva du mener, men det er en ny arbeidsbukse med dette her. Jeg kjøpte dem i går. Var på rabatt. Mängdrabatt då. Du, Tommy, har inte du tillräckligt mycket att göra? Titta, här ligger ju massor med saker som ska pressas. Ja, jag vet det, Fredriksson, men jag får inte brukt den här än. Varför inte det? Nej, jentorna säger att det läcker som när jag brukar den. Röra flyr den. Nej, men flickor, vad är det här? Ni får ju inte stoppa. Ni måste ju låta Tommy pressa. Får inte stoppa upp där. Det är grejt det, Fredriksson, men då ska vi ha utendörstillägg. Utomhustillägg? Det är ju som att stå ute i regnet, vi blir ju klissvåg. Du, känn på den där sidan till Oddveig där, då. Ja, men du, det är ju bara lite grann kondens. Kallar du det där kondens? Det är ju jordslag, jo. Jag är helt törr, ja. Just det, hör på Margit. Det är ju bara några få droppar, det blir inget fint. Och droppar? Dö! Arbeidsfolk finner seg ikke å bli spylet på jobben, altså. Nei, Oddveig, jeg tar den inne på kontoret. Du, hvis det er fra arbeidskontoret, så er det sikkert til meg, fordi at Geir Ove har ikke fått dagpengene sine, så jeg sa at hun kunne bare ringe hit. Oddveig, om det er noen som vil det noe, så skal jeg gi dem ditt privatnummer, så kan du ringe deg hjemme i kveld. Det er jo stengt, da. Svenske. Den er for stor, Oddveig. Nei, du skulle se Einar nå, du. Han har blitt så drøy alt. Typisk mannfolk, vet du. Prøv den da, nå. Jeg kan ikke heller sy armer i buksa på den. Nei, men prøv den da. Se. Nei, men du, hva er dette for noe? Kunne da vel finne et annet fôr, vel, Kari? Det var ikke noe annet på lager, ikke sant? Tror du Einar hadde falt for den der blomstrenga der, jo? Ser ut som en negleskje, jo. Oddveig. Vet du, når hun kommer hjem, så kan hun bare snu jakka, vet du, og så bruke den som nattkjole. Ja, da sovner du i hvert fall. Ja, det er fast taks, det. Når jeg tar på meg neglesjen, da sovner den på flekken. Jeg er så glad for at det var du, Gunnarsen. Jeg var redd at det var min fru, forstår du. Nei, det er en litt spesiell dag, ja. Nei, hun må fin, ja. Nei. Arbeidstilsynet. Å, herregud. Ja. Jag har det. Ja, tack så mycket för att du ringde och varnade mig. Arbetstillsynet. Och pressen är trasig. Vad ska vi göra nu? Nej, inte få panik. Inte få panik. Inte få panik. Flickor, Tommy. Nu tar vi det helt lugnt, men arbetstillsynet kommer. Och arbetstillsynet, ja, akkurat. Ja, det är ingen som helst fara här.
Och Modvig tar hand om den här kanske så. Det var Gundersen som ringde. Drakt och söm i markvägen, ja. Inspektören hade just varit där, han är på väg hit nu. Akkurat, du fick ju advarsel sist på grund av den där pressa. Nu måste vi tänka här lite grann. Ja, väl okej. Alltså, jag tror att jag ska lyckas distrahera honom så att han inte märker att det droppar ifrån taket. Ja. Men det är själva oväsendet, det är det här lilla störande ljudet ifrån pressen. Akkurat, Fredriksson, då är att en Tommy får en idé här, skjønner du. Ja, för dessa jenterna, de är fenomenale till att synge högt. Så hver gång detta stempelet går i bånd, så synger jenterna. Singingen är en. Alltså, du menar alltså att så fort inspektören kommer in och hör flickorna sjunga så kommer han att försvinna och aldrig mer komma tillbaks? Va? Han kommer ju tro att jag torterar dem, det går inte. Men ska vi hjälpa ledelsen och skjula att de inte har utbedrat skadorna här, eller? Ja, men alltså, hvis vi hjälper Fredriksson nu så kan det hända att han hjälper vår en annan gång. Ja, där har du ett poäng, Margit. Så kanske vi till syvende och sist kan bli enig om den akkorden nu, Fredriksson? Nej, men Pia, det är ju utpressning. Ska vi synge eller ska vi inte synge? Jag vet ju inte om ni kommer att överrösta det här oväsendet här. Ja, men bestrider du fagföreningens makt? Varsågod. Jenter, klar? En, två, tre. Ska vi synge eller ska vi synge? Det kom till att funka. Det är ju fantastiskt. Fantastiskt. Fredriksson Fersen damkör. Det gick ju inte att höra oväsendet här. På grund av oväsendet. Förlåt mig, förlåt mig. Är vi eniga då? Ja, visst, visst, visst. Om ni bara städar upp här lite så. Och hur ser det ut inne på pausrummet då? Ja, det är som det plejer där, Fredriksson. Ja, det var det jag var rädd. Vi kan städa runt. Du ser till att få av dig de där kläderna. Vi måste ju tänka lite grann på firmans anseende här. De kan ju tro att vi har sytt dem här. Margit, följ med här nu så hämtar vi whisky och cigarrer här. Whisky? Ja, du vet ju det, inspektören i hans. Han säger ju aldrig nej till en drink. Ja, Fredriksson, är vi eniga då? Ja, ja, ja. Och akkorden? Ja, ja, ja. Det här kommer att bli den dyraste konsert jag varit med om. Får jag buksa? Åh, ja då. Pia? Ja? Ja, nå er det krise her, altså. Hva er det for noe nå? Ja, jeg finner ikke buksa mi. Å, spør Margit, du er så guttegæren. Og hver får jeg nærmere sin her litt fort. Nei, jeg har sprettet opp dem. Jaha, da kan han være her precis når som helst da. Om vi skulle forsøke å se litt glade hit også. Ja. Rutt Sten fra Arbeidstilsynet. Det er jeg som er den nye inspektøren. Den nye inspektøren? Var det hentet med den gamle? Min forgjenger har sluttet. Har han sluttet? Han måtte gå på dagen. Oppsagt? Mistanke om at han ikke er klart å skille mellom private og offentlige interesser. Disse korrupsjonssakene har jo nesten tatt knekken på hele Oslo. Ja, just, ja. Han har visst latt seg smøre, både på den ene og på den andre. Hva kan vi gjøre med whisky? Hvor er inspektøren henne? Margit, det her er den nye inspektøren. Ja. Whisky? Ja, altså... Vi försöker ha det lite trevligt på arbetet ibland. Ja, när det är nog vi ska fejra och sånt så plejer vi att kosa först lite. Ja. Och vad är det du fejrar idag då?
Fire? Jo, vet du at det, i dag er det akkurat 22 år siden Fredriksson møtte kona si. Gratulerer. Ja. Takk så mye. Fru Fredriksson er veldig pen dame, det. Hun er svensk. Og så er hun så veldig snill mot vårs, for hvert eneste år så kommer hun med juleglede til vårs til jul. Og en gang trodde jeg at du hadde glemt det, men så kom julegleden, og så var det jul. Ja, vel, men vi får vel se å komme i gang her. Ja, visst. Det kommer å gå unna når vi vel börjar. Ja, jeg kommer nettopp fra Markveien, Drakt og Søm, og der hadde min forgjenger oversett en rekke feil. Verkligen? Og de få feilene han hadde bemerket, de var ikke blitt utbedret en gang. Det var det. Flickor, får jeg lov å presentere. Her har vi fru Rutsten, ja, ifrån arbetstilsynet. Der har vi fru Andersen, hon är fackföreningens ordförande. Och här är resten av jenterna. Ja, är verkligt bra, litet men bra gäng. Och dere är förnöjd med arbetsförhållandena här? Ja, är ju gärn. Ja, just det. Och det har de alla anledning att vara också. Ja, det enda som min föregångare har bemärkt är en liten läckage på steampressen och den går jag ut för att det är ordnat. Ja, oh ja. Ja, det lagade vi med en gång. Ingenjören som lagade den, han höll nästan på att kollidera med inspektören när han drog. Det blev nästan olycka. Låt mig bara få se att den virker. Ja, just det. Då är det alltså min förman Tommy som sköter. Tommy, var han nu igen? Jag kan inte de själv. Jo, naturligtvis. Naturligtvis. Som direktör så behärskar man ju alla maskinerna. Ja, det är lite musik under arbetet i jag som uppmuntrar. Har du lust på en kopp kaffe? Ja, den ser ut att virka som den ska, den. Jag är glad jag har reparerat den, Fredriksson. Ska vi se, då kan vi ta pauserummet. Naturligtvis, Rustén, vad ni än önskar. Det kan jag försäkra att här på Fredrikssonsfärsen har vi ingenting att dölja. De vet att jag har ett tränat öga. Jag ser ofta ting som de andra egentligen inte ser. Han är naken på pauserummet, sa han. Nej. Margit, gå in och få hon väck. Jag? Ja! Pauserummet är det där? Nej. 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 Och var är det då? Ja, det... Nej, men det är klart att det är pauserummet. Vad pratar du om? Det kommer så an på det. An på? Ja. Pauserummet, det är väl där hon slapper av det. Ja. Det är där det. På kontoret? Hva er dette for noe tull, da? Pauserommet er der man oppholder seg når man ikke jobber. Ja, det er vel her, da. Inspektøren kommer inn hit nå, og han er ei dame. Ja, han er dame? Ja, og så tenker man få se deg naken. Oh, ja, nei, det gjør ikke noe det, Margit. Bare se her, du. Oh, nei, fy av meg. Margit, se på meg da! Nei, jeg vet akkurat hvordan det ser ut. Ja, men det er ikke noe farlig lenger, Margit. Ta en titt nå, vær så snill. Oh. Jeg har inne her, jeg skjønner du. Ja. Denne her, og så kleda til Oddveig lå inne i skapet der, så... Ja, men du, det er for mye leppestift. Er det? Ja, så får jeg det. Ta på sånn gif. Gif? Ja, går det an da? Ja, det går det sikkert. Skal jeg se hva det står her. Fjerner alle urenheter og gammelt belegg. Og lager en skinnende hvit overflate, står det. Ja, og når jeg er ferdig med pauserommet, så vil jeg gjerne snakke med verneombudet. Det gjelder et par nye regler. Ja, det er vår verkmester, det er Tommy. Han skal være her någonstans. På lagret. På lagret, et øyeblikk. Ja, vi jentene er innmari glad for at du er så samvittighetsfull, altså, ja. Men det er ikke nødvendig å gå inn der. Nei, det er ikke noe å rette på her. Nei, beklager, men det er faktisk min jobb. Ja. Jeg vet aldri hva en kan finne. Jeg kan forsikre deg, altså, for jeg vil være klar. Det er Oddveig. Du liker å pynte seg. Ja, han liker det sånn. Han? Fredriksson. Ja, akkurat. Det er han pynter seg for, altså. Ja. De skal ut og feire i kveld, da. Ja. Uffa meg, holder han på med de ansatte, altså? Og han, ja. Ja! Hele tiden med alle sammen! Ja. Jeg har fått noe gør på meg også. Du, Oddveig, send meg den der gifen.
Heter dere Oddveig begge to? Nei da. Det der er Ulla, det. Vi bare kaller henne for Oddveig sånn for enkelhetens skyld. Jeg vet at dette er helt håpløst. Jeg får heller ta av skjørtet og gjøre det ordentlig. Her inne? Ja, hvorfor ikke? Ja, men rett foran... Foran hva da? Vindu. Eller gå bort hit, da. Det er vel ingen av dere som reagerer på det? Åh, nå har jeg fått det på hendene nå. Du, Oddveig, kan ikke du hjelpe meg? Ulla kan gjøre det! Ulla gjør det! Ulla! Ulla! Og du kan gå ut i Fredriksson så lenge, du, Oddveig. Ja, det sier jeg da, Oddveig. Ikke la deg bruke ham. Ja, og her er det full karneval, sier jeg. Ja, det er ikke noe sak å forklare det, Fredriksson. Nei, for det første, altså, jeg var inne på pauserommet der. Men vet du, også... var du der inne? Såg hun deg? Inspektøren? Ja. Og ja, ikke noe problem det, Fredriksson. Nei da, jeg brukte hun igjen, jeg vet du. Ja, nå tror hun at jeg er Oddveig. Oddveig? Oddveig, ja. Har du blivit galen? Oddveig, og hvem er hun da? Ja, hun er Ulla. Ulla? Ulla, ja. Og hvem er det? Det er jo kona din. Ja, nå har jeg fått den. Nå skal jeg bare tørke det litt i pressa. Pressa! Du, Margit! Hent visken! Men alltihopa det här går väldigt lätt att förklara. Det börjar... spiller ingen roll. Detta kommer till att bli rapporterat. Försök på bestickelse, inte utbedret installation. Och det... där! Ja, men snälla, Kristin. Det går att förklara alltihopa det här om vi bara... Ja. Fredriksson Fersen. Ja, nei, morgen, du! Ja, nå er jeg sannelig heldig, for nå står han rett ved siden av meg. Ja da, jeg har et øyeblikk nå, så får jeg inn. Ja, det er kona di. Og gratulerer med dagen da, fru Fredriksson. Fredriksson, jeg tror ikke hun er noe snill mot den. Kan du være så nøye? Jeg har jo tross alt gifta seg med den. Ja, nå er det mye fælt. No problem whatsoever. Fredriksson Fashion can fix everything. Yes, you know, we have got very skilled staff. Good women. I would say in 6 weeks. Yes? Yes, of course. Where can we meet then?
var det. Gratulerer, da. Takk. Så herlig for deg. Hæ? Kommer til å få det mye bedre nå, at du bare vet det. Gjett da. Margit. Nei, takk. Dø. Vær litt grann positiv, da. Jeg liker ikke skilsmisser. Jeg synes at når en først har gifta seg, så skal en holde sammen i godt og vondt. Ikke bare holde sammen, holde ut. Dere bare visste hvordan jeg har lengta etter å se det papiret der. Pia har blitt separert. Å, ja. Ja, gratulerer da. Takk. Sånn er det bare et år, vet du, Tommy, så er jeg ledig på markedet, og da kan du smelle til, vet du, med all din brunst. Tenker at Tommy skal ha seg ordentlig jente snart, ja. Du er ikke noe som er fraskilt, du, vet du. Nei. Du, det der var ikke noe særlig pent sagt der, jeg synes jeg. Pia, det var jo bare fleip, jo. Synes i hvert fall ikke dere skal blande Tommy opp i dette her. Det er så kjekk ut at det... Tenk på Pia. Tenk så grusom han Roger har vært mot deg, og nå har han endelig kommet ut der og allting. Gudskjelov. Håvard og jeg var gift i over 40 år, vi. Og det var ikke et vondt ord mellom oss. Han må ha det godt, du. Nei, ja. Håvard sa bare, gjør det og gjør det. Og... Så gjorde jeg det, da. Vi hadde det så koselig, så. Det var den blusen! Tommy, kan ikke du ta oss og presse den av, så skal jeg lage knapphøl etterpå. Du, hvorfor gjør du sånn? Denne drakta er til fru Fredriksson, og hun er nøye, det vet du. Pia, kan du høre meg? Ja, Fredriksson, er det noe jeg kan stå til tjeneste med? Jo, forstår du, jeg har min fru på tråden. Hun undrer hur det går med den her drekten vi skulle gjøre. Er ni ferdige med den? Ja, vi flyr jo nesten beina vårt her inne. Vi tar det når vi rekker det. Kundene kommer først, ikke sant? Ja, just det. Jo, Eskin, de er i full gang. Ja, Pia har just lovat at den har första prioritet. Ja, och Hasse lilla, ja. Du, det var en sak till. Ja. Glöm inte att jag vill ha follen upphäxad. Nej, ska jag säga. Pia, ja. Min fru vill ha follen upphäxad. Ja, upphäxad, det är loring. Tänk, vi gör som vi plejer. Ja, just det. Jo, älskling, Pia säger just det att du får det precis som du vill, ja. Ja då. Hon hälsar förresten så mycket. Jaha, tack så mycket. Ja, du, jag har massor att göra, men jag kommer in så fort jag kan. Ja, ett ögonblick då bara. Jo, Pia, min fru säger att hon kommer in lite senare så om ni kunde raska på med dräkten där. Hon hälsar och tackar så mycket förresten. Ja, du får hilsa tillbaka då och säga att vi gläder oss. Vi ska finna för en värnutstyr med en gång. Förlåt mig helt enkelt att det dröjde. Jag undrar bara, när kommer du in då? Ja, som sagt, jag har massor att göra. Först måste jag fixa en nagel som har gått av här. Sen är jag tid hos frissan. Sen ska jag köpa strumpor och en ny handväska som passar bättre till dräkten. Ja, detta här är ju läckert. Så här då. Hastverk är lastverk. Kan inte lägga för mycket arbete sånt som inte ska säljas. Jag går med denna här som har något pent under. Du, vi skulle egentligen ha extra betalt för att sy för kona hans alltså. Men jag har världens inte Fredriksson får jag knå för. Skulle inte varit mig mot att fått lite extra bonus. Nej, helt enig då. Skönner inte vad det skall med all de pengar jag. Så jeg har 14 kroner igjen, ja, så er det en uke til lønning. Jeg har snart ikke råd til bleier en gang, ja. Bleier? Ja, unge skulle ha, vet du. Men noe føn? Nei. Du, hun der svigerdatteren din, hun har jeg ikke hørt mye pent om, gitt. Nå er Solveig. Det er kasus, det. Hvor går det her, da? Jo, det går bra. Jo, takk, vi har det så bra som... Mm. Snälla någon, jag tänker väl inte på er, jag tänker på dräkten. Det är bråttom, förstår ni? Ja, det är ju beständigt det. Ja, men ni förstår ju, blir den inte färdig så springer hon rakt ner på stan och så köper hon sig en ny dräkt. Jag har inte råd med det. Nej, det är väl billigare att stoppa produktionen nästan då, Fredriksson? Ärligt talat, en enda dräkt har väl inte så lång tid? Nej, vi får väl tråkla samman och grejer.
Flickor, tänk om ni för en gångs skull kunde vara lite samarbetsvilliga. Vad är det som är så viktigt med den drakta, Fredriksson? Jo, hon ska ha den ikväll, hon ska ut och representera. Det är någon slags insamling, tror jag att det är. Driver han med väldighet? Välgörenhet, ja. Det har hon hållit på med sedan vi gifte oss. Alltså, om ni nu vill veta det här så ska hon faktiskt ut på en representation. Det är någonting med Moderaterna, tror jag. Ja, men då får det bli en moderat kjol i en moderat kvalitet, då. Men är det skallen, Fredriksson? Jo, Margit, det är ett svensk-norskt samarbete, så jag hoppas du inte har någonting emot det. Åh, nej, Fredriksson. Det är högerkvinnorna som arrangerar det hela. Stopp och jobb! Nu tar vi den drakta svartlista. Ja, men snälla Pia, ni kan väl inte sätta igång och strejka bara för att jag vill sy en dräkt åt min fru. Hon har ingenting att ha på sig. För mig kan hon gärna gå i bara trusa. Vill du kanske trycka i flera folk då? Det kunde ju vara huvudgevinsten och så kunde du ta lott. Ja, men du kommer säkert till att vinna, Fredriksson. Ja, säkert, ja. Kan vi ikke gjøre ferdig den drakta? Hva, Margit? Og du er medlem av fagforeningen, altså jenter. Her gjelder det å slåss med de små midler vi har. Vi kan ikke gå på akkord med prinsippene våre. Hæ? Nei. Tommy? Stiller du deg solidarisk med oss, eller? Ja, men, snälla Pia, det handler om en enda dräkt. En enda dräkt. Om ni får 100 kronor var i bonus då? Det var någon. Nej. Och så jente. Säljer dere prinsippa deres för en skarve 100-lapp? Jag syns inte vi ska ha något för i det helt att ja. Vi har ju lönen av våres. Alltså som tillitsvalgt så kan jag inte acceptera att en fagorganiserad blir utnyttjad för en 100-lapp. Ska vi säga 200 då istället? Köper var för små pengar, funkar beständigt. Ja, men hur blir det nu? Ska ni sy dräkten eller inte? Sa ju det, ja. Funkar beständigt det, sa jag. Ja, så blir det förlik nu, va? Jag vet inte riktigt. Är vi förlikade nu då? Ja, förlik. Bra, utmärkt, utmärkt. Och flickor, vill ni vara vänliga och se till att det blir ett riktigt snyggt hantverk också? Va? Sån där ordentlig oddvejsöm. Ja, Fredriksson, det grejer någon extra. Du kan ikke regne med at fagbevegelsen skal kaste glans over et høyere arrangement. Jeg vet jo hur ni syr, så jeg tror at denne dräkten kommer ikke å kaste glans over noe overhovedet. Ja, ja. Oi, du er redan her. Ja, hei, titta. Hva tykker du? Jo da. Jo da. Du kan säga någonting om den. Vad kostar den? Titta, du är fullständigt ointresserad. Nej då, det är inte alls. Jo, ändå vet du att jag gör det här för firma. Att jag måste vara representativ. Ja, jag vet, jag vet. Det är lika bra att du säger som det att du är ärlig. Ja, men jag är ärlig. Nej, protestera inte. Säg det rakt ut att du är ointresserad. Ja, det är väl det. Du är väl ointresserad då? Ja, och det säger du bara. Så här rakt ut. Jag tror jag får kolla med Pia om dräkten är klar. Pia, jo, den här dräkten. Min fru skulle vilja prova den. Skulle du kunna skicka in någon med den hit med en gång? Ja, men du vet att den inte är färdig. Jag tror att det är bäst att jag går in och kollar vad de håller på med där inne. Och snälla Hasse, be dem att skynda sig. Be dem att skynda sig. De kommer att stämma mig för hets mot folkgrupp. Fredriksson Fersen. Nej, men titta nu, vad är det här? Det är ju inte du lovade att du skulle vara färdig, Pia. Ja, men den där loringen tar så lång tid, Fredriksson. Ja, visst. Ja då, jag ska se till direktör Fredriksson en gång. Ja, tack. Adjö. Ja, men om det är så hon vill ha det så kan vi väl göra så. Det är ingen idé att hålla på och bråka, förstår ni? Hon lugnar ner sig så småningom. Ni förstår, flickor, fru Fredriksson är en väldigt svår ålder just nu. Personligt så syns jag att hon skulle ha den där utringningen när det är i den åldern. Alltså, det är inte pent. Nej, jag tror jag håller med dig, ja. Du är ju inte akkurat tenåring. Nej.
Men flickor, om ni bara vill göra det färdigt nu, snabba er på lite grann. Jag ska försöka uppehålla henne. Jag skickar ut henne och hoppa lite grann. Flickor, det är lite vanskliga. Inte det minsta. Det är vi i den vanskliga åldern då. En annan hade inte mycket tid att tänka på den. Man hör bara prat här inne. Tänk om man någon gång kunde få höra lite symaskiner. Det var ingen som spurt oss när jag hade det när jag var rödflammet på halsen. Jag kunde i hvert fall klä sig efter åldern. Jag ser på Oddveig. Förlåt mig att du fick vänta så länge. Den är klar om några timmar, men då kommer den att sitta som gjuten på dig, förstår du? Jag hade tänkt att föreslå att under tiden så kanske du kunde gå ut och shoppa lite. Jag tror inte jag orkar det. Orkar inte att shoppa? Mår du dåligt? Ja, det är väl åldern. Vad är det här? Du vet, jag är en svår ålder. Ja, men snälla Ulla, vad är det för dumheter? Du håller dig ju utmärkt trim. Jo då, men jag är svår ålders. Svår och farlig ålder. Snälla lilla Ulla. Jag är ingen tonåring längre, du. Ja, men du får inte hetsa upp dig. Nej, det får jag inte göra, för då kanske jag blir rödflammig på halsen. Men snälla Ulla, vi måste försöka. Du, jag hörde allt du sa. Jag fattar inte. Jo, du förstår, jag tryckte ner den där lilla knappen. Så hörde jag allt du sa på de där. Ja, men Ulla, jag tror att vi måste försöka... Hur vågar du att diskutera mig med de där? Vi måste prata om det här, Ulla. Prata om du har behov att prata så kan du göra det med fackföreningsledare. Vi är ju så förtroliga. Ja, men snälla, vi måste komma överens. Kan vi inte gå ut och äta lunch? Jag syns synd på Fredriksson, ja. Han är så hard mot natten. Ja, men det... Hvis han maser så på han, så kan han vel bare gå fra, da, vil? Det er ikke alle som bare separerer seg, vet du. Og du, jeg tror nok at han Fredriksson kunne tenke seg litt av hvert. Jeg skulle fortelle dere både det ene og det andre, jeg om han og de driftene hans. Nei, altså nå går det langt igjen. Jeg trodde du var kjønnsmoden, ja. Du går det her, da. Här sitter övriga sällskapet och konverserar. Konverserar? Hoppas det är något intressant ämne så Tommy har lite glädje utav det samtidigt. Nej, men hörni, kan inte bara ställa och skynda på lite grann nu? Jag måste ge mig iväg ett tag. Jag ska bjuda min hustru på lunch. Jag är borta någon timme eller så. Ja, ja, men frun, det blir så förnöjsam. Ja, sikkert. Äntligen är det klart. Var ska vi gå någonstans? Du, Hasse, jag tror att vi får hoppa över lunchen. Jag är inte för att jag undervärderar din personal, men jag tror att det är säkrast att jag köper en dräkt på stan. Men snälla, det är ju nästan klart. Jag måste ju ha något elegant och välsytt på mig. Jag ska ju representera firman. Aha. Det var den dräkten där. Ja, Fredriksson, ja. Vet du, da jeg hørte at det var en svenske som skulle over til her, vet du, så tenkte jeg meg at det var en sånn Bjørn Borg-type, ja. Hadde de forventninger, ikke sant? Det skjønner jeg godt. Takk om Fredriksson. Ja, men du skjønner at han var ikke så halvgæren på den tiden der. Jeg mener, jeg synes den var ganske tiltrekkende, sånn. Han er jo høy og mørk og det. Jeg tror ikke han var interessert i deg, han som er direktør og allting. Hva har det med dette å gjøre? Du, Margit, det var jo om sommeren, ikke sant? Han var innmari sånn brun og lekker, og kona hans var på hytta i Smøgen og... Smøgen? Der har jeg vært. Amikoste! Så var det en dag da, ikke sant? Ja. Så spurte han om ikke jeg kunne bli over litt. Var det en ny modell han skulle prøve, og sånn? Ja, jeg ble jo ved her. Og så spurte han om jeg ville komme inn på kontoret hans, og så gikk jeg inn på kontoret hans. Og så hadde han tatt fram sherryen sin. Sherry? Det tror jeg ikke. Så helt han opp i to glas, og så begynte han å prate om kona si, vet du. Ja,
Han er jo en gift mann. Han har sikkert kommet over det verste nå, altså. Men du vet den gangen. Mannfolk er ikke noe tes etter dem er 40. Nei, nei, det var ikke noe tes etter at han var 30. Ja, men i alle fall, det er ikke noe i veien med Fredriksson, i hvert fall. Jeg kunne godt tenke meg en sherry med Fredriksson selv, da. Jeg er glad han ikke har prøvd seg på meg, hva for? Det ville Fredriksson aldri ha gjort. Du, Margit, hva vet du om det egentlig? Ja, han har ikke prøvd seg på meg, i hvert fall. Ja, ålreit dere, der satt vi, ikke sant, i sofaen? Hvert vårt glass sherry? Nei, nå er det nok! Nå er det nok! Der finner jeg meg ikke i. Den drakta der skal være ferdig i dag. Du, Tommy, du som har så immer mye energi, kan ikke du springe inn på kontoret til Fredriksson og hente et par sigaretter til oss her? Meg også. Det ligger i sølvskrinet på skrivebordet hans sist. Hvis at du skal ha sigaretter, og det gjelder deg også, så kan dere ta og kjøpe dem selv. Ærlighet av selv. Jeg skal si deg en ting, gutten min, at hvis om at du ikke henter de sigaretter til vårs, så skal jeg personlig fortelle Fredriksson om en viss en som lånte varebilen her en aftenstund, ja. Ja, jeg tar ikke mange, altså. Tenk om han har telt det, da. Tror du han spionerer på vårs, da? Du, tror du han sitter der inne og teller sigaretta? Oh. Hei. Hei. Du, jeg bare tenkte at jeg skulle si fra at vi holder på med den drakta der ute til kona deres. Og at den snart er ferdig. Alldeles utmerkt, Tommy. Mykje bra. Ja, det var bare det. Ha da. Tommy, du Tommy. Ja? Skulle du vilja komma in en liten stund till? Ja, men drakta da? Jeg tror vi hinner med den. Jeg skal ikke gjøre den ferdig først da. Nei. Nei vel. Varsågod og stikk på. Jo, takk. Slå det ned. Og det også, ja. Ja, ja. Jaha. Ja. Sigarett, kanskje? Oh, nei, takk. Inte det? Nei, takk. Nei. Ja, då vet jag. Det är klart det ska vara nycklarna till varubilen. Inte det? Nej, tack. Det var konstigt. Hä? Varför kommer du in hit då? Det är väl det du brukar ta här inne? Och brukar jag det? Varför säger du det? Jo, förstår du, jag lyckades lyssna på interkommen här. Jag bara gjorde så här, va? Nej, jag tror jag får gå och ringa till Bjarne. Jag kan inte passa på någon som är ute. Nej, han ska ut i kväll, han är i Stavanger. Ja, men du, där bör du vänta efter 5, för där är det billigare. Efter 5, då måste jag betala det själv då. Ska bli mycket intressant att höra vad hon säger. Hej. Ja, men varsågod och kom in bara, så trevligt att du tittar in på kontoren. Hej, hej. Nej, men Tommy. Finns det ingen som har talat om för dig att det är fult att peka? Jo, men jag tror kanske att jag pekte. Ja, så det gjorde du inte? Nej. Nej, du var naturligtvis ute och körde med varubilen. Ja, och Kari, vad roligt att du kom in. Vad kan vi stå till tjänst med? Låna telefonen kanske? Och nej, är du gärn? Nej, jag är inte sån som tar mig till rätta, alltså. Det vill jag aldrig gjort. Nej, inte mer. Jo. Mora mi er dårlig. Jo, det. Ja. Det var tråkigt att höra. Ja. Stackars människa. Ligger hon där alldeles ensam i Stavanger? Stavanger? Och imorgon ska hon ut på en oljerigg. Jag måste säga ärligt talat att jag tycker det är förskräckligt hur man handskas med de gamla människorna här i Norge. Hur kan du bli av de cigaretterna? Men god dag, vad trevligt att se dig här. Känn dig som hemma bara. Fredriksson, är inte du ute till lunchen? Varenda gång som jag går ut härifrån så rusar hela arbetsstyrkan in här på mitt kontor. Nästa gång som jag går ut, det är väl lika bra att vi tar alla symaskinerna och flyttar in dem hit. Sen kan vi ta mitt skrivbord och flytta in det i arbetsrummet. De var barnsliga. Barnsliga? Nej, det är väl helt okej det att hon går in här, lånar min telefon och ringer rikssamtal. Ja.
Ja, men frua deres, hun ringer jo til mora si rett som det er. Og det er ikke engang rikssamtale, det er utenlandssamtale. Ja, men hva er det? Ska jag behöva stå och diskutera det här med er, va? Från och med nu är alla privatsamtal förbjudna, vare sig det gäller utgående eller ingående samtal. Är det klart det? Jag har inte något bråk med det, väl? Inga bråk? Nej, naturligtvis inte. Gör precis som ni är vana. Kom in här och ta för er. Varsågoda, gör som ni brukar. Var inte blyga, ta allt sammat bara. Varsågod. Pengarna. Ni måste ha pengarna. Vänta, här har ni nyckeln till kassaskåpet, så kan ni ta och öppna det och få fler bara. Ta allting, precis som vanligt. Ta allt sammen! Nej, men vänta. Det är han sa, Roger. Han sa bara ta allt sammen, sa han. Vilken han? Vilken Roger? Till och med stålampa som jag hade fått av tanta min, den tog hon ända så sa han att det var jag som hade tagit allt sammen. Snälla, jag vet inte vad människan talar om. Roger, vad är det? Margit? Ja, det var inte pent sagt, Fredriksson. Vad är det som har hänt? Ja, hon blev visst lite ledsen. Lite, liksom? Passe, vad är det? Jag har nog sagt något olämpligt, tror jag. Ja, det tror jag säkert. Ja, vad hjärtlös sagt, Fredriksson. Han har inget hjärta. Jag har ju inte sagt någonting. Nej, men hör du inte själv hur du busar ut? Tänker du inte alls på hur vi upplever det? Ja, men jag begriper ju inte vad det är frågan om en gång. Är ni en svår ålder hon också kanske? Sörjade du igen nu, Hasse? En vuxen man som tråkar vår snö på foten här. Hur uppför du dig i dina anställda egentligen? Jag! Hasse, nu tycker jag du ska uppföra dig som en riktig kar och ta fram sherryn din. Sherry? Jag må gå hem då. Så allting är fulltecknat här? Jaha. Förlåt, bara, hur är det med mammakjolar? Brudkjolar, vi har mycket hög kvalitet. Ja, men då blir jag fått. Ja, tack. Ja, då, det är Hans Fredriksson, Fredrikssons Fashion. På disse neila. Det er helt krise at jeg ser på dette. Kaste bort penger på noe sånt, da. Ja, men du, kan ikke du ta så syr disse hempene? Vær så snill, så blir vi ferdige i dag. Vær så snill. Det er ikke tørt, vet du. Ja, men skal vi stå og vente på dette her, Vidar? Hvis du vil at jeg skal grise til de klærne, så vær så god. Men at du da får du skylde deg selv, altså. Jeg skal ta det. Du, Tommy, kan ikke du presse på denne her, da? Skjønner ikke at du orker den der pulverkaffen, jeg. Hvorfor spiser du ikke skikkelig frokost før du går hjemmefra? Det er vel ikke tid til det om morgenen. Står jo off, da. Hvis jeg bare hadde meg selv å tenke på, så skulle jeg nok fått spist frokost. Du, Oddvei, hvorfor la ikke du Solveig ta vare på den der ungen sin selv? Hun hører jeg jo ikke engang, jo.
Stakkars unge ligger der og skriker, og mora purker og sover. Hva er sønnen din da? Kan ikke han sønnen din ta seg av da? Geir Ove? Har ikke bry ham med sånt, du? Har ikke jobb eller noen ting, stakker? Hvorfor heter han Rita? Er han oppkalt etter noe? Oppkalt? Ja, ja, Geir Ove ville at han skulle hete Oddveig. Men tror du det var fint nok, da? Ja, ja, jenter. Det var den siste, da. Hva gjør vi nå? Vet ikke, han har ikke sagt noe. Nei. Fredriksson finner sikkert på noe. Håper ikke er noe du haster med. Direktøren? Ja? Ja, det er en Tommy her. Du, nå er jenten og jeg ferdig med den siste, så jeg bare lurte på. Hva gjør vi nå? Ja, et øyeblikk så kommer jeg inn. Ja. Ja, han kommer inn. Jeg blir ferdig med disse neglene, han kommer jo inn, jo. Bare underlaget, dette her. Det der, det lukter sånn. Hadde det enda blitt pent, så. Dere bruker pauserommet til å sminke deg, det er derfor vi har fått det, jo. Har du sett så mørkt og trist der inne? Hvor kan han se seg selv i speilet der en gang? Gudskjelov for det. Det er nok av deprimerende ting i verden om man ikke skulle se seg selv i speilet også. Muggent er det der, da. Det er helt rått. Kom til å få gikt der inne. Jeg synes det verste er den krana som drøpper hele tiden, jeg. Drøpp, drøpp, drøpp. Og så mye som vi er der, det går jo ikke an å få sove der en gang. Slapp av, jenter. Pauserommet er det første jeg skal ta med. Ja, det er jo ikke nødvendig at vi skal være her i et grishus. Da kunne vi jo like godt vært hjemme, da. Ja. Ja. Det er ni alltså färdiga då. Ja. Jag syns nästan att det var bäst att säga ifrån. Ja, det är bra det. Ja, för jag kom sån tillfälligtvis på att du har sagt för att jag ska säga ifrån när jentorna jag är färdig så. Utmärkt Tommy, det är bra. Oddveig. Ja, därför så säger jag ifrån. Oddveig, du kan inte sitta och äta frukost här du. Jag drack ju inte det hemma och akkurat där jag skulle stå upp så började Rita och skrika. Ja, ja, men alltså det går inte för att jag inte sitter här med marmelad och smör och bröd så du får äta inne på pausrummet där. Ja, jag kan gärna få gikt, jag. Gikt? Ja, Fredriksson, alltså det pausrummet sånn som det ser. Som tillitsvalgt så kan jag inte låta de fagorganiserade jobba under sådana förhållanden. Utmärkt. Alltså jag sa att de inte kunde jobba under såna förhållanden. Just precis, fint, finemang, jättebra. Ska vi säga det då? Alltså, är vi överens allesammans? Jag sa ju att de... Ni förstår, det är så här att jag har inte något mer jobb till er. Men har jag hört det och... Jag har inte lyckats få fram en enda order, inte en endaste en. Men du må da kunna få en order. Jeg mener, etter alle disse årene, du kjenner jo nesten alle oppkjøpere i hele bransjen. Ja, det er just det som er problemet. Hva da? Det finnes altså ikke en enda oppkjøpere som ikke kjenner til firmaen Fredriksson Fashion, og kjenner til hva den firmaen går for. Så nu har vi følgende å velge på. Antingen kan vi legge ned hele verksamheten med en gang, eller annars så kan vi forsøke å holde oss flytende et lite tag til, men da sker det til minimilöner og uten noe som helst tillegg. Fagforeningen kommer til å reagere på det du sa der, altså. Med streik, kanskje? Ja, det vil jeg ikke utelukke. Utmerkt! Ni streiker, jeg slipper betale. Nei, men jeg har ikke lyst til å streike. Nei, ikke i hvert fall ikke. Fredriksson! Hva med den gamle klassikeren våre? Mammakjolen. Ja, men Stella, du, tror du ikke jeg har forsøkt det? Det finnes ingen efterfrågan på dem lenger. Eller annars kan det ju möjligtvis bero på att kunderna aldrig kunde vara riktigt säkra på leveransdagen. Det är inte så sena. Nej, det sa de om bröllopsklänningarna också. Och precis när de var färdiga, då hade folk börjat fråga efter mammaklänningar. Ja,
Alltså hörni, det går inte med de höga löner ni har här. Vi kan inte konkurrera då. Kläderna blir för dyra. Jag kan inte kosta på er precis hur mycket som helst. Ny dress, ser jag. Åh, men den var pen, Fredriksson. Tack, Margit. Flott stoff. Nej, men den klädde... Och så det snittet. Ja, den klädde du gott, Fredriksson. Ja, den är väldigt skön att ha på sig, det är den faktiskt. Väldigt lös och ledig och behaglig på alla sätt och vis. Jag har ju alltid haft så svårt att få kavajer som är rymliga nog runt axlarna. Ja! Vad blir billig av den, tänker jag? Snälla Pia, du måste väl ändå inse att ska man sälja konfektionsvaror så måste man vara lite elegant själv. Inte sant? Du vill sy nu här väl? Ja visst, jag kunde åka omkring i mammaklänning. Alltså, ni måste förstå att jag gör stora uppoffringar jag också. Ja. Idag till exempel så lät jag Mercedesen stå. Mm. Jag tog den lilla polon. Stakars Fredriksson. Det är alltså inte företagsledningen som är slösaktig här. Det är ni. Det är ni. Titta här på avfallskorgen här. Vad tror ni att det här kostar? Och de här höga lönerna som ni har krävt hela tiden. Det är ju ni själva som gör att vi inte får några order. Och när ni äntligen blir klara med någonting, då får vi det i retur. Titta på den här. Den här skickade köparen tillbaks därför att det var marmelad på ena ärmen. Under kragen hade de hittat rester av smör. Och fickorna var fulla med brödsmulor. Så skrev han så här. Jag tackar så mycket för provexemplaret. Nästa gång skulle ni vilja vara vänliga och skicka lågkalorimodellen. Vad ska vi göra nu? Vi ska bara sitta stilla och vänta. Ska vi bara sitta här på minimumslön och inte göra någonting? Ja, Oddvi, jag tror att det blir bäst så. För då syr ni inte fel. Ni har inte sönder några maskiner. Och ni grisar inte ner klänningarna heller. Om ni sitter absolut stilla och inte rör er så kommer jag att gå med vinst. Ska ni göra med den profiten då? Köpa sig någon nya dresser. Jag syns han var pen. Vi tar og pusser opp pauserommet. Bruk hua, Tommy. Det er Fredrikssons fabrikk, ikke sant? Men det er jo ikke han som er der. Nei. Men hvis vi pusser opp det pauserommet, så øker jo verdien, ikke sant? Og da er det han som tjener på det. Ja, så er det vi som er der. Ja, men han får jo ikke lov til å være der en gang, da. Hør nå. Nå stikker jeg på byen. Så kjøper jeg maling, koster alt, alt fikser jeg. Du, vi tar ikke jobben fra faglærte malere, altså. Tenk
Tenk så pent vi kunne fått det. Ny tapet på veggen og noen nye møbler kanskje. Og sånn ordentlig på veggen. TV kunne vi fått, Varsha. Ja, men det hadde kanskje blitt dyrt for Fredriksson. Vi kanske kunde glädja medarbetarna och få höra att vi har en order på gång från Adelstens. Åh, nej. Ja. Kommer det bli full fart här igen? Ja. Under symaskinernas ivriga surrande kommer era små söta fingrar och göra det ena underbara plagget efter det andra. Ja. Vad väl trevliga nyheter. Ja, jättegott. Alltså Fredriksson. Ja. Før jeg kan tillate den fagorganiserte å begynne å jobbe igjen, så må pauserommet være pusset opp, bare så det er klart. Ja, men snälla Pia, altså, det her er ikke rett tidpunkt å ta opp. Jeg har ikke råd med det, forstår du? Nei, men vi tenkte sånn at... ja, ordentlig, siden vi sitter her og ikke gjør noe likevel, så kunne vi for så vidt frivillig vaske og pusse opp rommet selv. Ja. Ikke sant, jenter? Ja, yes. Akkurat. Skulle ni måla upp och snygga till in i pausrummet själva? Ja. Alldeles själva? Ja. Fullständigt frivilligt? Ja. Det var min idé. Ja, och så blir det bara 300 kronor på var i smutstillägg. Smutstillägg? Vad då smutstillägg? Vi kan inte jobba utan tillägg in i den möckan där. Du, har du sett oss en tapeten ser ut eller? Du, och så Fredriksson, det är kranen där inne, den dröpper och dröpper. Hela tiden den dröpper. Ja, men jag blir sikker ut och köper maling och allting som tar det. Men jag har inte tagit det. Men jag har inte tagit det. Men jag har inte tagit det. Kom och se. Kom in och se, så ser du på väggen. Ja, det var väl inte så farligt. Ser ju riktigt hemtrevligt ut. Vad är det här då? Det är en 4898. Det är ju råsilke. Va? Använder ni den här till att torka av make-upen med eller vad gör ni? Måste det finnas en handduk här inne? Vad är det här? Är det döda havsrullarna? Alltså man ska tvätta sig först, sen torkar man sig. Tvätta först, sen torka. Där spräcker vasken och renner. Det var mig det, Fredriksson. Jag miste hammaren och skulle slå i en spiker till torkesnora. Ja, alltså i följe arbetsmiljöloven så ska de ansatta ha utstyrt och hänga upp yttertøy på. Yttertøy? Då undrar man ju... Då undrar man ju vad ni har på er inomhus ifall det här är yttertøy. Så ledelsen kan väl inte ha något emot att vi skyller upp någon småting när vi inte har något annat att göra allikevel. Det är inte vaska som är problemet, se på den fargen på väggen. Kan du få arbetsdepression av det där? Kan bli sjösyka mindre. Det är därför vi har hängt upp de plakata där. Ja, för att hålla oss lite i humör. Och så får man fråga. Får man bara fråga, vad är den här gentemannen, vad han är efterlyst för? Ja, bara för att skjule de värsta fläckarna. Jag undrar om inte jag skulle ha föredragit ett par fläckar, ja. Ja, men du, Fredriksson, har du sett hvordan det ser ut under där, eller? Det är grön mugg och vannsaker och... Oj! Ja, det var ju ett intressant konstverk. Får man fråga vem som är den begåvade artisten? Det är mig. Du var bortreist, inte sant? Och så begynte vi att längta efter dig. Och så tänkte jag att jag skulle laga ett minne om dig. Och så lagde jag det där. Får man fråga vad det här SB, vad det betyder? SB? Någon?
Margit. Styrbord. Kari. Sexbom. Og nå skjønner du vel hvorfor vi vil male over de der i vegga. Ferdig snart. Ikke mas, Anna. Du kan ikke bruke hele dagen på å male taket, vel? Hun gjør så godt hun kan, ikke sant? Du, Oddveig, du har hoppet over noe bort på den lista der. Og søler du på den nye stolen min, og hver gang jeg er ferdig, så søler du på den. Søler jeg? Hva var det? Det var det. Men hva var det som var det? De nye gardinene. Det er ju sammet. 300 kroner meter. Ja, det var det eneste vi fant som matchet med farvene på veggen. Og så er de så beroligende å se på. Jag vill inte att det ska vara beroligande inne på pausrummet. Jag vill att det ska vara en färd där inne som är så läskig så att den får att störta ut och jobba här nere. Varför står den här? Det är inte nymålad. Nej då, den blev malt igår den. Det var Kari som gjorde, vet du, Fredriksson. Hon är så flink att du kunde varit maler, hur alltså. Ja, det tror jag säkert, som hon tränar på sina naglar. Tommy! Ja! Penseren min? Nei, det er ikke noe mer veisprit igjen, men det står jo her. Kan du med bensin ut i gangen? Kan du ikke bruke den da? Jo, yes. Vi kan ikke se til at ni blir klare. Vi får denne ordet redan i eftermiddag. Vi gjør så godt vi kan. Nei, men hva er det her nå? Det er jo noen som dreller spackel her på golvet. Hva ni grisar til overalt? Men min pappa sa det liksom, nej, jag fick en marmelad på jackan där. Alltså, nu tror jag snart att jag ger upp här. Marmelad på jackan, spackel på skorna, kan inte hålla ordning här. Man kan ju inte röra sig här omkring utan man blir nedskitad överallt. Jag ställer inte upp på det här längre, nu får ni ta och städa här. Nu städar ni inte. Nej, pappa, jag ställer inte upp! Varför måste du sätta dig nu? Ska jag behöva be dig om lov för att sätta mig i min egen fabrik? Ser du till att jag får någonting att ta bort spacken med här? Jag har fått spacken på skolan. Har du sagt det? Vad är det mer här? Va? Ja, jag har satt mig. Jag har fått spacka på skorna, marmelad på kavajen och jag sitter här. Jag sitter här tills ni har städat upp. Jag rör mig. Du sa ju att den var torr. Ja, det var den. Den andra, den är det här, var nymålt. Fredriksson satte sig på nymålte stol. Vad du säger? Nei! Ah, ikke bare det, men at han fikk marmelade på armen! Marmeladen min? Jeg
lei meg for det der med marmeladen. Jag kan väl inte ta telefonen ut, titta så de ser ut. Mina arbetare i säkerhet måste ju gå upp på torget. Men det är inköpschefen hos Adelsten. Det är smalt. Jo då, flickorna är i full gång. Jo då, på fredagsfärsen är det alltid full fart. Ja, de har avslutat ett specialarbete skulle man kunna säga. De har lyckats med någonting idag som man inte trodde var möjligt faktiskt. Nej, det ska säkert gå bra, ja. 12 dussin, ja visst. Det ska vi försöka pressa in om det går, ja. Ja, jo, med lite extra arbete och övertid så ska jag... Ja, tack så mycket. Tack, tack. Åh, flickor, äntligen en order. Oh. Vad får vi i bonus, då? Bonus? Vi ska i hvert fall ha smustillegget vårt. Jaha. Alltså först så syr ni kläder som är så dåliga så att vi inte får några order överhuvudtaget. Sen förstör ni min bästa kostym. Sen håller ni på att spränga hela fabriken i luften. Och sen ska ni ha bonus och tillägg. Jaha. Det är klart tycker ni att ni har förtjänt en sån bonus, varsågod. Smutstillägg, varsågod. Är det någonting annat också kanske? Hva med risikotillegget? Er du sikker på dette her nå, da? Ja, da. Ja, men du, tenk om han ikke liker det, da. Jeg skjønner, han liker det. Ja, jeg liker det i hvert fall ikke noe særlig, altså. Du, kan vi ikke gjøre det en annen dag, da? Kan vi ikke gjøre det en annen dag? Det kommer til å bli så koselig, så. Sankta Lucia.
Du ser inte särskilt glad ut. Vad är klockan? 17:30. 17:30? Ja. Jo, visst är jag glad. Du, jag har bakat lussebullar. Jag tänkte att vi skulle överraska personalen. Va? Är inte det en förtjusande idé? Du tänker inte gå till fabriken så där? Jo, visst. Och du ska vara stjärngosse. Stjärngosse? Aldrig liv! Snälla Ulla. De kommer inte... De firar inte Lucia i Norge. De kommer ju inte att fatta någonting. De har väl hört talas om Lucia? Nej, de har inte det. Alla har hört talas om Lucia. De känner inte till det. Var lite entusiastisk nu, Hasse. Entusiast. Ta på dig struten och tänk på firmans bästa. Tappa den krämrusa. Ja, ser man nå, Margit? Det syns det klädde dig. Jeg gleder meg til dette her er over, altså. Kan det være nødvendig å drive på med dette her, da? Men du har vel hørt om Santa Lucia? Ja, det må jo være en engel av noe slag. Nei, den er sånn skjønnhetsdronning. Ja, på den måten, ja. Ta deg i bolla. Jo, det må ikke så verst. Det er svensk oppskrift. Å ja, ja, men da kommer jeg til å like den. Nå kommer jeg! Natten går tyst av fjell, skuggorna ruva. Då kommer med tänt lys Lucia, Santa Lucia. Margit, vet du, du ser 20 år yngre ut, altså. For Fredrik som har sett deg nå, så blir du førtidspensjonert. Ja, det er jo så, da. Ja, du, se å få slått deg på, da. Santa Lucia! Ja, Santa Lucia! Jeg liker ikke den svenske kulturblandingen. Hysj! Nå kommer den! Du husker den sangen natten. I vår ålder. Alltså det som är trevligt med Lucia, dina barn har klär ut så kommer in och överraskar föräldrarna. Det där säger du bara för att du är generad. Jag generad? Ja, lilla Hasse, det är det som alltid har varit ditt problem. Tänk nu på dina anställda. Det är de elever du har fått fram. Natten går tunga fjäll. Vad är det här för dumheter? Det var ju vi som skulle överraska dem. Fru Fredriksson, nu var du ordentligt pen, syns jag. Gud på en bulle nu. Ja, men vi har ju bakt boller vi också, ja. Det är äkte Lucia-baller, jag har bakt dem själv. Ja, det har jag också. Ja, svensk uppskrift med ingefära. Ja, ingefära. Det ska väl inte vara ingefära i lussebollar. Det ska vara saffran. Ingefär stod det där, svensk uppskrift. Ja, men jag är svensk, jag borde väl veta bättre. Du smakar för det. Nej, det vill han inte. Inte med ingefära i saffransbullar. Följt du bara uppskriften? Ja, men snälla Ulla, vi kan väl vara lite generösa ändå? Jag kan väl inte hjälpa att det inte ska vara ingefära i saffransbullar. Det är bra, det är bra. Ja. Men jag tar gärna en, tack så hemskt. Ja, så det gör du med mina äkta, de vill du inte smaka på. Jo, visst, tack så hemskt mycket. Tack. Jag förstår så väl att ni har menat gott båda två. Och det här är ingenting att bråka om. Nu glömmer vi det här tramset. Vadå bråk? Tramset? Är lätt nog att se det. Jag håller med Marge. Ska du förstöra lussefirandet nu? Men gör jag? Ja, visst gör du det. Sluta.
Du tar inte det här på tillräckligt allvar. Nej, och så spjåker sig ut som för sina ansatte. Se på Tommy, han är pen om. Flickor, får jag föreslå att vi tar och glömmer alltihop det här, hörni? Alltså, vi uppskattar ju allesammans att ni har velat sprida lite ljus i vintermörket, men nu tror jag det är dags att släcka faktiskt. Jag slucker icke. Ja, inte jag heller. Nej, men... Nu har jag en glad nyhet att komma med. Ja. Hörni, på fredag så bjuder jag på julbord här i fabriken. Nej, det var det. Ja. Där kommer icke jag. Inte jag heller, tror jag. Ja, det är ju klart att du kan sända med tåget. Han är ju döv. Det är julegrisen. Jag sätter min i Hallingdal som sänder med tåget. Skjønner du att vi ska räcka allt samman? Du ska bent lite för där, skjønner du. Jag har ju inte det, jo. God morgon, flickor. God morgon, Margit. Vad är det där, Pia? Pia, jag frågade, vad är det där? Har inte Fredriksson sett en julnisse för alla? Det är julepresanger, Fredriksson. Julklappar? Här, nu? Det är ju snart jul. Och det där tyget? Sitter du och syr privata julklappar utan mitt tyg? Hur mycket tøy går det med en liten julnisse, Fredriksson? Men det är ju inte det handlar om, Pia. Och det här skägget. Det är ju skinnet till anorackerna som vi ska leverera på måndag. Det är rester. Rester? Ja. Hur har det kunnat bli rester om ni inte har börjat sy nu? Det blir ju alltid rester om vi brukar dem före eller vi plockar dem upp av söppelkassa efterpå. Det blir väl det samma med. Det är fantastiskt att ni börjar använda resterna innan det har blivit några. Nektar du för att det blir rester eller? Och vad är det där, Kari? En bluse. En bluse. Ja. Jag ska betala för stoffa, så där till mora till Bjarne, känner du? Aha. Till mora till Bjarne. Mm. Jag är inviterad dit för första gången i jula, då tänkte jag ska ha mig en skicklig pressang. Margit, sitter du också och håller på med julklappar? Åh, nej då. Jag var färdig med det i september, ja. Oddveig? Håller du på och gör julepresanger på min bekostnad? Jag har hackat tjena, ja. Du har hållit på hela dagen. Jag har planlagt julehandlingar. Men vad är det här? Ni är anställda av Fredrikssons Fashion. Ni ska arbeta. Alltså, julförberedelserna får ni ju göra när ni kommer hem. Dipp. Puttigt gull var det. Puttigt gull? Ja, det är det. Svigerdottern min, det är enaste julematen hon tåler. Och tunge. Tunge? Och koka tunge, vet du. Og Einar er vant til det hjemmefra. Har du ikke begynt med det ennå? Nå skulle jeg få gjort det, ja. Ja, altså, jeg pleier bestandig. Ja, da, den du har kokt er sikkert sur. Sur? Nå kokte ikke du den i september, da? Nei, men flikke, kan vi lämna det här med julforberedelserna? Bara en liten minut, bara. Pole! Nei, men det blir av like noe julestemning med alkohol. Du prøver å ta fra Einar julakvitten, så skal du se hva slags slemding det blir. Einars jul, det er ribbe, surkorn, pjolter, og så videoen. I fjor så var det Steffen Tangstad møter Lillen Ekelund. Ja, da var det julestemning, da. Men er ni fra vettet allihopa? Altså, julforberedelsene får ni jo gjøre efter arbetstid. Den här gången måste vi leverera precis, förstår ni. Anorackerna ska vara klara till på måndag. Vi får ta det inemellan då, Fredriksson. Hör nu på här alltså. Inga anoracker, inget julbord. Är det klart det? Du, Fredriksson. När det gäller de där anorackerna, då må vi ha specialbonus alltså. Vänta nu lite här, Pia. Även om du är fackföreningsordförande så kan du inte sitta och sminka dig under arbetstid. Ikke får jag låta sy. Ikke får jeg lov til å sminke meg. Forresten så er det flere av oss som er allergiske. Allergiske? Pelsen på anorakken. Ja, jeg er allergisk mot pelsdyr, Fredriksson. Jeg får rødutslett. Jeg er svære vabler. Men hva er det for dumheter? Det er jo ikke riktig pelsdyr. Det er jo plast, det der. Ja, men du, tenk på den psykiatriske effekten, da.
vet du at ting ikke behøver å være ekte for å fremkalle en reaksjon. Hva er det her for dumheter? Jeg kan bevise det, altså. Tommy, for eksempel. Han har sånne pin-up-damer på skapdøra si. Det er ikke ekte damer, det. Men Tommy, han får en voldsom allergisk reaksjon allikevel, han. Ja, så bonus skal vi ha. Og ikke under 50-lappen, takk. Snälla Pia, du börjar alldeles för högt. Gör jag? Men du skjønner, jag må begynne så högt för att få skicklig luft på skyggen. Jag talar om bonusen. Nej, men det här är ju vansinne. Ja, här är skjortet ditt. Nu är det färdigpressat. Tack så bra. Har du pressat hennes privata skjort under arbetstid? Ja. Du, kom med ett skicklig tillbud då, vet du, Fredriksson. Ja, men vänta. Nej, men det här är ju skrattret. Pia, hur ska jag kunna komma med ett tillbud? Alltså, hur ska jag kunna komma med det till dig om du står där inne och tar av dig kläderna? Det är akkurat när en dam i kläderna sa att du ska komma med tillbudet, vet du, Fredriksson. Bli inte vulgär nu, Kari. Pia, kom ut. Vi kan ju inte stå och förhandla på det här sättet. Ja, men det är för sent då, Fredriksson. Klockan över 4. Alla förhandlingar ska föregå i arbetstiden. Nej, men... Hålla inte, inte på tid att gå hem. Ja, vi har fått bonus. Pia, vi måste ju kunna prata. Hörrni, det brinner jag. Ja, men vad är det? Fredsaffärsen. Ja, ja, ett ögonblick. Det är någon Arnfinn som ska prata med någon här. Ja, det är julegrisen till Pia. Hallå, älskling. Ja, jag ja. Fredriksson, dörra. Fredriksson, det er en dør til! Du har hentet billettene, eller? Men flott, da. Hei. Oh. Er den ikke søt, da, Margit? Jeg hilser Arnfinn, da. Jeg skal gjøre det. Jeg glemte å få med meg dette her hjem i forrige uke, skjønner du? Det ble ikke akkurat som du hadde tenkt deg, Margit. Nei. Det ble ikke alltid som hun hadde tenkt seg det. Jeg synes at du var søt som Lucia. Jeg synes at du var søt som Lucia. Det er lenge siden hun har sagt noe sånt til meg. Ja, det skjønner jeg jo. Skjønner hva da? Nei, jeg vet ikke. Kan ikke du hjelpe meg å legge det ned i den baggen da? Jo. Du, Margit, kommer du ikke til å gå på julebordet, eller? Jeg pyntet meg ferdig for i år, ja. Ja, men kan du ikke ta oss og pynte deg en gang til, da, for min skyld? Nå går vi, Tommy. Hva er det du sa, Tommy? Nei, jeg sa bare det at jeg syntes at du var søt. Takk for i dag, Tommy. Svenske flaggor på tre og jeg. Du gamla, du fria, du fjellhøna. Jeg trodde du var sur på Fredriksson, ja. Nå, men staka Fredriksson. Han kan da vel ikke noe for at han har svensk kone. Hun vil jo bare overraske vår sju, da.
Norsk kone ville aldri la mannen sin dumme seg ut våre ansatte. Ja, nå er det klappet klart, så nå plugger jeg i her. Ja. Flott! Det er en som ikke lyser. Det er ikke skrudd i ordentlig, det er ikke verre enn det. Sånn, det virker jo. Men hva med alle de andre? Nå har du koblet feil, vet du, Tommy. Jeg har ikke koblet feil. Hva? Nei, det er et eller annet sted ikke ordentlig kontakt, ikke sant? Her er jo den hovedpæra. Sånn, ja! Verre var det ikke, ikke sant? Ja, skjønn. Fanken heller, han. Ja, så. Jeg skjønner ikke noe. Da må det være et eller annet med kobling her, altså. For det er jo parallelt serie. Altså, sånn serieparallell kobling. Ja. Jeg skjønner hva jeg mener, eller? Nei. Ja, men ikke sant? Dette her er jo teknisk finurle for at hvis jeg skrur på denne her nå. Ja. Ja, nå vil jeg i hvert fall hente en skrutrekker, altså. Gjør det, du. Kan du sette på stjerna, helt i toppen. Ja. Si fra når den blir rett, da. Ja. Ja. Nei, altså. Vi klapper igjen, men vi synger og vi er så glad. Hør hva som skjedde meg i går, ja. Jeg traff en Arnfinn, ikke sant? Ja, ja, du behøver ikke å gå i detaljer. Nei, Margit, det er ikke sånn. Hør her, Oddvar. Ja. Ikke sant, han Arnfinn, han fikk den der i julenissen som jeg lagde i går, ikke sant? Ja. Og han driver jo av og selger julepynt til grensen. Mm. Vet dere hva han sa? Nei. Hvis vi lagde sånn til han, så skulle vi få 20 kroner stykket. 20? Alt vi kunne klare å lage, sa han. Hørte det? 20 kroner? Sett at vi lager 50 stykker av dere. Det blir en tusing svart på hver av oss, det. Vi klarer det på et par dager, vi vet du. Ja, dager? Han måtte ha dem til morgen. Han skal jo selge dem før jul. Ja, men vi klarer vel ikke det på én dag? 1000 kroner, Margit. Hva? Kan vi ikke sette i gang med én gang? Ja, men stoffa, vi må jo spørre Fredriksson om han vil selge til. Hvis vi sløser litt med anorakstoffet, så blir det nok rester til nissen, ikke sant? Ja, rester? Ja, det røde er jo anorakstoffet. Ja. Og skjegget er skinnet på hetta. Ja. Ja, ja, så 50 nisser hver. Ja. Ja, så er dere 4 stykker. Det blir jo over 200 nisser. Det blir jo ikke noe stoff igjen til anorakker. Det kommer helt an på hvordan du klipper det, vet du, Tommy. Hva? Ja. Du kan jo bare klippe anorakene litt mindre, ikke sant? Det er det ingen som merker. Nei. Nei. Og så tar du litt lite sømmingsmål. Det der, det er å stæle, altså. Er det straffbart å tjene noen penger ekstra også, da? Jeg blir i hvert fall ikke med. Hadde ikke tenkt det heller, jeg. Hva? Du skal lage anorakene, du, Margit. Ja, sier jo bestandig at det er for mye svinn, og nå er det jo ingenting, nå. Mye mer rasjonell, kan du skjønne. Selger ikke Fredriksson de restene hver uke? Jo, men Margit, han sier jo alltid at han taper på det. Og nå reduserer vi tapet hans, høys. Ja, men da blir han glad. Ja. Han Arnfinn, ja. Han sa at vi måtte putte én sånn inn i hver nisse. Kajen! Kajen! Det er en hel bråtarm nedi her. Altså, litt mindre anorakker, og litt mer svinn, alle enige? Nei, jeg er bare litt enig, altså. Ja, 30 anorakker til mandagen. Det er 31, du. Jeg må sy en til Geir Ove og jeg. Å ja, jeg må ikke glemme oss i vittene heller, ass. Ja, det kan da ikke være mye stoff som går med til det, ja. Du trenger i hvert fall ikke noe overdel. Hva da? Når jeg var der nede, så pakket jeg ikke opp min en gang, jeg. Nei? Brukte du genser, da? Ikke vær så nøy, hva, Margit? Og slippe løs natten litt, vet du. Tenk også å fortelle sånt, altså. Og så like før jul og allting. Åh, jeg stakk meg. Nå er det brakk. Brakk? Få se. Tommy? Ja?
Løp inn til Fredriksson og si at vi har hatt en alvorlig arbeidsulykke her. Det blør jo nesten ikke engang, jo. Ja, men du, kanskje du har blodmangel. Nei, men du, Kari! Ja. Ta med deg Oddvar inn og så få satt deg skikkelig bandasje på fingeren dine, så. Det er ikke noe å mase med dette. Kom, fortere nå! Akkurat det vi trengte. Hva er det? Hva er det som har hendt? Jeg er nødt til å informere ledelsen om at produksjonen av anorakker kommer til å minske radikalt. Vi har hatt en alvorlig arbeidsulykke her på grunn av slurv fra ledelsen. Ja. Det kan vi jo diskutere sen, men hva skal jeg gjøre? Skal jeg ringe efter doktoren? Å nei, jeg tror ikke det er mye en doktor kan gjøre for, ja. Men hva er det som har hendt? Oddvar har skadet seg. Hun stakk seg på en nål. Nåla brakk! Ja, det er veldig alvorlig det. Halve nåla sitter fast i fingeren hennes. Ja, du skjønner det, Fredriksson, at den nåla, ja, den kan begynne å vandre. Og, ja. Ja, da kan den gå helt til hjernen. Det kommer noen aldri å merke. Men var det ikke Oddveig som hadde skadet seg? Jo, men at når jeg skulle hjelpe, så skjærte jeg meg på førstehjelpsskrinet. Der kan du se, Fredriksson, enda mer slurv fra ledelsens side. Men Oddveig! Kjære Oddveig! Jeg visste ikke at det var så farligt. Sett dig ner. Gjør det mye ondt? Bare når jeg vrir på nakken. Der ser du, Fredriksson. Nå er nåla på vei. Ja, det må jo være noe gærent med nåla. Kanskje er materialtrøtthet? Materialtrøtthet? Det enda som kan være utsatt for materialtrøtthet her, det er pauserumsdøra. Altså, det er ikke noe fleipe med det, altså, Fredriksson. Her om dagen så knakk stolen til Kari sammen. Hun datt på gulvet mens jeg satt og sydde. Ble helt sjokka, jeg. Stakkars deg, hva hende? Vaknar du? Nej, Fredriksson, vi kan inte tolerera den där hållningen där från ledelsens sida alltså. Som tillitsvalt så kommer jag att måste leverera en klage på grund av Oddveigs livstruende skade. Nej, nu må du ge det alltså, det är överdrivet. Nej, men vi gör det, vi tittar igenom det här. Vi går igenom alla detaljerna här. Men Margit, du var ju vittne till alltihopa. Kan inte du i lugn och ro berätta vad som hände? Ja, altså, Oddveig satt og sydde på en anorak til Geir Ove. Og så plutselig... Til Geir Ove? Satt og sydde privatsaker? Privat og privat, det var jo ditt stoff. Satt og sydde privatsaker under arbeidstid? Nei, det var i kaffepausa. I kaffepausen? Ja, du Pia. Vi får nog se till att få sakerna i rätt ordning i fortsättningen. Alltså, arbetsolyckor sker under arbetstid. Inte på kaffepausen. Så där, jag flickor. Då återgår vi till arbetet. Full fart. Och så, Fredriksson, vi kommer inte att få dem anrakna färdig i tid, alltså. Då får ni väl sitta över ikväll, då. Ni som är friska. Åh, du kan inte be oss jobba över till en uke för jul. Ja, har ni inte tid att sy anorakerna så har ni väl inte tid att gå på julbord heller. Alltså, inga anoraker, inget julbord. Samma för mig, jag ska ut med en Arnfinn, ja. Samma för mig och jag ska baka krumpkakor. All right, då kan Bjarne dra till Stavanger på fredagen då, så kan Fredriksson och kona sitta där med hela julebordet sitt. Och spise saffranbollar. Ja. Ja. Hä? Är det någon här som tänker på mig? Är det? Du har jo han der Arnfinn. Ja, du har han der Einar. Du har han der Bjarne på Riken, og du har han der søstra di i Strømstad. Hva har jeg? Hæ? Dag ut og dag inn. Uke ut, uke inn. Måned ut og måned inn, så... Så har jeg holdt ut med dere. Og hva er det som er takka for det? Hæ? Jeg skal bare stå bort ved det der bordet der, og kleppe til stoffer og holde kjeft. Eller stå foran det der speilet der med digert kremmerhus oppå huet og se ut som en annen idiot. Men han Tommy, han har en stolthet, han nemlig.
som ingen skal få lov til å stampe ned i møkka. På fredag så blir det julebord her, enten dere vil eller ikke. Eller så går en Tommy rett til Fredriksson, han. Så forteller han alt om stoffstæringa og hele nissedriten. Ja, hva blir det til, Abia? All right. Julebord. Anorakker. Og nisser. Full fart, jenter! Hvordan går det med produksjonen, jenter? Det er 22 stykker som er ferdig her nå. Ja. Her inne er det 60 stykker som er ferdig. Men Pia, jeg vet om en som kommer til å bli passe forbanna, så hvis han finner ut dette her. Hvem er det som skal fortelle det, ja? Og så ved julbordet så skal du være tomte. Tomte? Ja, det er i alle fall en norsk tradisjon. Nei, du, jeg har skjemt ut med en gang, det rekker. Jeg tykker du var så søt, Hasse. Vi måste ju prova, vi se om den passer. Ja, titta. Och så ta på dig resten av tomten nu. Så, och här är ditt paket. God jul! Jag kan inte ge varandra julklapparna redan nu. Det är ju en vecka kvar till julafton. Ja, men du har ju klätt ut dig till tomten nu. Ja, det är tomten som kommer med julklapparna. Det var din dumma idé att jag skulle vara tomte. Hasse, jag tänkte så här, förstår du, att om jag inte till 100% tycker om det jag får av dig, så hinner jag ju byta. Det går inte. Det är ju väldigt svårt när vi är hos mamma i Stockholm. Det går inte. Nej. Nej, det går inte. Nej, det är klart att vi skulle kunna ge varandra julklapparna nu redan. Ja. Jaha. Du får en väldigt fin julklapp som jag har köpt i år. Nej. Jo, ett ögonblick bara. Jag kom precis på en sak. Ja. Det gällde produktionen. Ja. Jo, du, Pia. Fredriksson, du var tøffere som kremmerhus. Kari, hva gjør du der nede? Jeg leter etter en nål. Ja. Forlåt, jeg hørte ikke riktig hva du sa. Jeg bare hostet litt, så mer... God jul, Kari! God jul da, Fredriksson. Jo, du Pia, jag undrar om jag skulle kunna få prata med dig ett litet tag. Ja, klart det. Ska du gå ut och handla på lunchen? Ja, jag tänkte. Ja. Jag undrar, skulle du kunna ta och köpa en julklapp ifrån mig till min fru? Ja, det är klart det. Jag har det på listan här. Alltså, redan? Ja, jag har ju köpt det de sista 5 åren, alltså. Vad är det jag önskar sig i år, då? Ja, jag vet inte. En snygg handväska, kanske? Fredriksson. Det har jeg jo kjøpt 4 av de 5 årene. Du kan ikke tenke på noe annet da, en liten sort, sexy nattkjole for eksempel? Nei, det tror jeg ikke. Det kan skape forventninger som jeg ikke kan leve opp til. Ikke vær genert da, Fredriksson, du som er sjef på allting. Jeg tror at vi tar handvesken i alle fall, ja. Jaha. Der har du 500 kroner. 500? Det må minst ha 1500, altså. Ja, men snälla Pia, du förhandlar inte. Här är 500 till. Ja, okej okay då. Det är grejt. Det är bra. Ja. Tack så mycket. Ja. Ja, du vet ju precis vad hon ska ha och sådär, va? Ja. Ja, bra.
Jeg syns ikke fru Fredriksson skulle ha noen julepresang. Fly rundt hele byen her for å finne presang til fru Fredriksson. Få se hva du fant, da. Sånn. Der er håndveske som det følger med. Pudderdåse og lommebok. Ja, men det er altfor pent til fru Fredriksson. Ja, men altså, skjønner jeg at pudderdåse og lommebok, det fikk jeg jo til bursdagen sin i fjor, ikke sant? Ja. Så i år så får jeg veska, men dette er det her. Det trenger jeg jo ikke. Nei, det var derfor det tok så lang tid, for jeg måtte finne pudderdås og lommebok som matcha veska mi. Ja, men det var lurt. Ja. Hittar du noen julklapp til Pia? Ja, jeg tenkte, forstår du, at du skulle överraska henne med den här pudderdosan och den här plånboken som jag fick av dig i födelsedagspresent. Ja, men det går inte. Jo, men då kostar det ju ingenting. Och de har bara legat och skräpat på mitt toalettbord, den där som du gav med dem. Men Lulla, du kan inte göra så. Ja, men Hasse, lilla du och presenter, alltså. Jag vet hur du anstränger dig. Jag vet hur du springer in och ut ur affärer. Men det är inte alltid du hittar någonting i min smak. Men det där är säkert någonting som Pia behöver. Vi kan ge det till de andra. De andra? Ja, visst. Margit får pudderdosan och Oddy får plånboken. Men nu måste jag ju ha någonting till Pia i alla fall. Och till Kari också. Ja, om du tycker att du har tid med det så. Ja, du vet att i juletid så måste man ju trots allt visa personalen tacksamhet över deras arbetsinsatser och stora lojalitet. Inte sant? Då tar jag de sista kristna. Kommer det inte att höra att gå ut med detta här? Tänk om Fredriksson ser vars. Nå tenke på det, Margit. Nå er jo klokka snart fire også. Ikke på panik nå, vet du. Han kommer ikke til å merke det engang. Og det er Fredriksson. Flippor, kom genast ut. Og det er fru Fredriksson. Tenk også å sitte i fengsel julaften. Ja, da blir det jul med både gitter og stas. Kutt ut da! Hvem er det som skal ta seg katta mi da, hvis jeg sitter i fengsel? Åh! Kan vi ikke kvitte vårs med dem på en eller annen måte? Ja, kanskje vi kunne spile dem ned i do. Gjem dem bak. Er det noe, eller? I 30 år har jeg og direktør Fredriksson vært i denne bransjen. Og aldri har dette hendt forut. Vi levererar 24 anoraker klockan 3 på eftermiddagen. Och redan klockan 4 får vi alla i retur. Åh, jag trodde det var något allvarligt. Vi kan ju ta och prova en. Ta med. Ja, men du ser väl att det inte går? Jag må ju ha large. Det är large. Visst, titta. Large. Pia, large. Det är du som har satt på lapper. Må vara fel lapp. De är likadana allihop. De är för små. Margit, vi tar och provar den här. En annan large. Fick den där på? Blixtlåset också. Så, då fick jag den på. Nej, det går inte det. Nej, men självklart inte. Den är för trång. Ja, men fru Fredriksson, kan det inte vara någon med måten av Margit är skapt på som gör det? Alla kvinnor är skapade på det sättet. Har du inte lagt märke till det, Tommy? Nej, köparen har rätt. De är för små. Men nu fick jag en upp, fru Fredriksson. Nu. Jaha. Och så tittar vi på ryggen. Sömmarna ska väl hålla till kunderna utanför dörren i alla fall. Ja, jag beklagar detta här alltså, fru Fredriksson, men klockan har blivit över 4 så vi måste ju komma oss hem med sakerna våra. Detta kommer att stå firman dyrt. Ja, nu efter 4 så blir det ju övertid också.
takk for i dag. Så, vær så god. Til deg. Takk. Se. Til deg. Tre liter, da. Er det ikke rart, da? Plutselig er det blitt lønnsomt å jobbe i denne fabrikken. Eneste som går med underskudd her, vet du, det er Fredriksson. Tenk hvis vi klarer 50 til hver, da. Så blir det en tusen til på hver av oss i dag. Å, oh, det skulle ikke vært meg imot. Hei, Oddvar. Kommer du for å hente julegrasiale du òg? I år blir det ikke noe jul. Har jomfru Maria ombestemt seg? Nå er Solveig. Hva er det for noe med nå? Hun har bestemt seg for at hun skal lage jul, og nå har hun bedt ned Einar og meg til dem. Nei, men så koselig for deg, Oddvar. Du kjenner jo Einar, han tenker jo ikke. Han sa takk, han. Men du, Oddvar, da slipper du hele julestria, da. Slipper? Det er jo naturlig at dere feirer jul hos dem nå når de har fått en unge og allting. Hun som ikke kan koke poteter engang. Ja, men hun må jo lære en gang. Jeg må nok steike opp ei ribbe og ha i bakhånda, for hun kommer jo aldri til å få svor av sprø, hun. Men du må ha la få prøve seg litt, Anna, vet du, så får du heller ta det sånn som det faller seg. Skal høre, Einar, du, hvis ikke svor er sprø. Jeg husker i fjor hvordan det var. Fikk du ikke svoren sprø? Jeg skjønner ikke hva jeg har gjort den jenta der. Og så spurte jeg om jeg i hvert fall kunne lage krumpkakene til dessert. Men nei da, hun hadde bakt kake sjøl, hun. Oppskrift til mora si. Ja, men kanskje de er like gode. Jeg skal banne på det er safran i dem. Hallo, frikker. Hallo, Margit. Hva er det der? Matvarer. Snart jul, vet du, Fredriksson. Det var ovanligt mycket mat för en ensam människa. Ensam? Margit är väl inte ensam, väl? Hon har mamma och många. Hur kan gå till hur? Nej, jag menar bara att det var ovanligt mycket att sätta i sig för en enda gammal människa, menar jag. Gammal? Ärligt talt, Fredriksson. Det kan väl hända du får besök, väl? Ja, vem då? Det er jo jul bare en gang i året. Må vel unne seg litt, Anna, vel? Ja. Ja, men jeg holder med. Jeg holder med, Margit. Jeg har faktisk selv vært ute og handlet litt grann. Vært og kjøpt julklapper til min lojale personal. Oi, det var jo snilt av deg, Fredriksson. Ja. Jeg treffet en av dine bekanter, forresten. Hvem da? Jo, han heter Arnfinn. Arnfinn, han stod her utenfor, forresten. Og han solgte dem her. Känner ni igen dem? Den kan prata. Jag har gjort ett avtal nämligen med Arnfinn. Vi ska leverera precis så många som vi kan till 80 kronor styck. 80 kronor? Hur många har vi klara redan? Vi? De är gjorda av min tid, av min personal, i mina lokaler, på min arbetstid. Hur många har jag? Alltså Fredriksson. Vi har jo ikke blitt enige om noe skikkelig avtale. Jo, visst har vi det. 20 kroner stykk, var det ikke det som var avtalet? Full fart, flickor. Så bort med det der. Full fart, sa jeg. Full fart, Tony. Ja, men Fredriksson, vi har jo ikke noe mer stoff igjen, jo. Har vi ikke noe mer stoff igjen? Jo, da, det har vi visst. Full fart, flickor. At det skjedde i arbeidstiden. Da får vi jo erstatning for stega nå. Da tar jeg forsiktig. Forsiktig, jeg er i sveis. Takk, Fredriksson. Julklapparna ligger på bordet. Ja, men Fredriksson, julebordet da. Hva blir det med det nå? Thank you.
Stakar. Han glemt deg, ja. Ja. Ta min, du. När vi nu är samlade här i denna stund så är jag säker på att allas våra tankar går till han som inte är bland oss längre. Vi vet ju alla hur gärna han skulle ha velat dela denna stund med dem han tycker så mycket om. Men så är det ju här i livet. Ibland drabbar oss ödet när vi minst anar det. Vi som känner hans, vi som känner direktör Fredriksson vet ju hur han sätter pris på sin arbetsplats. Jag upplever ju varje dag hans stora glädje när han lämnar hemmet. Du som har varit där längst, du får tacka för maten du, Mark. Va? På vegne av personalet vil jeg gjerne få oss. På vegne av personalet, så... Stakkars Fredriksson! Ja, og Birgit. Og barna. Alla barna. Ja, ja. Ja, ni vet att själv så tycker jag väl att julen ska vara en stilla högtid. Ja. Kommer att ta en månad, sa doktorn. Ja. Nej, nej, hon åker till Stockholm. Ja visst, hon kommer inte att vara. Hon kommer inte tillbaka förrän efter nyår. Ja. Ja, visst inte. Så, ja, god jul på dig själv. God jul. God jul. Oh. Åse Fredriksson, koktunge! Ja, och jag har ny koktunge. Ja. Och det bästa av allt, Hasse. Jag åker inte till Stockholm. Mamma kommer hit istället. Nej, men titta, stackaren. Han har så ont så han orkar inte glädja så. Åh, Hasse, jag har köpt en present till åt dig.